Hej! Nu tänkte jag visa hur man gör en planering för en låda med hjälp av remsor, pappremsor. Till vår hjälp så ska vi då ha pappremsorna. Vi ska ha ett rutat papper, en sax, lim, en penna och ibland kan det vara bra att ha någonting att mäta med också. De här remsorna, de motsvarar tjockleken på brädan som vi ska använda. Den här är 15 mm tjock. Den här röda här, den har en tjocklek av 22 mm, den här brädan. Och då kan man välja här, hur tjock bräda vill jag ha för mitt arbete? Och jag tror faktiskt att jag vill ha den här gröna remsan, 15 mm. Jag tänker göra en liten låda för en smörbytta. Det var lite konstigt, va? Men jag tyckte att den där såg lite tråkig ut på mitt matbord, så att jag tänkte jag gör en liten låda som jag kan ställa den där i, så blir det lite roligare. Ser lite trevligare ut. Ja, så där då. Den där ska det bli. Och då började jag så här att jag la den där mitt på pappret där. Och sen så den där remsan ska jag använda då. Då la jag remsan bredvid här. Jag tänkte att det kan nog vara bra om lådan är lite större än själva burken här, för att då är det lätt att få i den och sådär. Så att jag tar till lite på sidan om här. Där ska jag klippa av den här remsan. Ja, då gör jag det. Ska se om jag får upp den här. Jajamän, där. Och så klipper jag den så rakt jag bara kan där. Plopp. Så. Och om jag har en bit på den sidan som är så lång, då ska nästa sida vara lika lång. Så jag lägger en till här bredvid. Där ska jag klippa den. Så. Och så klipper jag den så rakt jag bara kan. Så. Okej. Nu har jag 2 sidor på den här lådan. Nu så ska jag ha här också, va? Nej, nu tog jag fel. Den ska jag. Så. Och så lägger jag dem på sidan om här. Där ska den vara. Jag kan faktiskt ta och limma fast de här så flyger de inte runt så mycket. Det kan jag göra på en gång. Dra lite lim där på. Oj. Så näsan. Lägger ner den där. Och så tar jag den där. Så. Eftersom man har ränder på, man har rutor på det här pappret, så är det lätt att lägga dem alldeles rakt, de här remsorna. Ligger den där. Och nu ska jag sätta en remsa här nere också. Så. Så. Tar jag bort det här, ser jag. Ja, det ser bra ut. Och sen så ska jag ha remsor på sidan om här då. Och då blir de... Oj, det var lite dåligt. Där ska den gå av. Och så klipper jag den där. Och så en lika lång till då. Andra sidan. Och så limmar jag fast den också. Man får vara lite pillig. Så där. Man försöker vara så exakt man bara kan med det där. Så. Så. Så där. Titta. Nu har jag en rektangel här. Och då är det meningen att den här smörburken nu ska passa i den rektangeln. Och det gör den. Och det är till och med lite extra på sidorna där. Så det där kommer att bli bra. Och då vet jag precis hur lång den biten ska vara. Och den och den och den. Och ni ser. Så där kommer det att bli sen i verkligheten. Oj, nu gjorde jag ritningen lite större än vad den där var. Men så där kommer det att bli i verkligheten då. Bitar som går så. Ja. Bra, va? Ja.
Sen så finns det en fortsättning på det här när vi har planerat med hjälp av remsor då. Så man har fått ut en rektangel här. Jag vet inte om ni såg det, men den här lådan för smörbyttan här nu, det ska vara den där smörbyttan i, den hade också sågats ner lite grann här så att den fick en liten båge här. Man skulle ju kunna tänka sig att det var någon annan form också sådär, men ja, den vart det den. Och den här formen på sidorna här, den kan man också planera. Och då finns det andra typer av papper i den där remslådan. För jag har ju en hel låda här med massa papper och remsor i. Här är de här som jag planerade nyss med för att göra storleken på lådan. Men sen så har jag andra papper här också. Och de där papperna, de motsvarar ju bredden på brädan. Titta. Just den här är 70 mm bred. Och titta, pappret passar precis så. Perfekt. Så lång ska den, eller så bred är den. Och då vet ju jag här redan, eftersom jag har gjort den här planeringen, hur lång till exempel den där bredan ska vara. Ja, jag lägger den här bredvid. Och sen så klipper jag av den där. Och då klipper jag så rakt jag bara kan här av. Se om jag lyckas. Då. Det gick ganska bra. Så kontrollerar jag. Ja, jag fick till det där bra. Och sen så när jag ska göra form, någonting som jag tycker är ganska kul, det är att jobba med symmetri, alltså att sidorna är liksidiga. Och då kan jag vika den där på mitten sådär. Och sen så kan jag klippa i det här. Ska vi se. Kanske jag ska göra en helt annan form än jag hade på den där byttan som jag gjorde förut. Jag kanske vill ha det så där, tror jag. Så gick jag upp det. Var det snyggt? Ja, jag vet inte. Ja, men då skulle den kunna vara där på sidan. Ja. Och sen så har jag ju en sida till här. Den sidan. Och där, den ska in emellan de här två. Då kollar jag där. Så där lång ska den vara. Där ska jag klippa av så rakt jag bara kan. Då gör jag det också. Så. Och så viker jag den på mitten också. Så. Nu ska de här mötas här ute i kanten. Så det kan ju vara bra att ha samma höjd på kanterna. Där. Och här kanske jag ska ha en annan typ av form. Ja, det gör jag. Här gör jag en mycket djupare form. Så där. Det där blir nog himla snyggt, tror jag. Ja, men gud vad tjusigt. Så vill jag ha det. Och då kommer det där att se ut. Kommer det där att stå så där. Och jag vet inte om ni ser där. Där kommer det sitta ihop så. Och där kommer den där kanten så. Och då har man gjort en planering för formen också på sidorna av den här lådan. Och så kan man jobba vidare med den här planeringen. Bra, va? Ja, så där vart den till slut. Man hade använt mallar och ritning.